vändning på hela storyn. Men vänta nu, vad sa du för någonting? Kerstin Edhage skriver också på vår Facebook-sida: min pappa älskade slipsar. Han hade över 50 stycken. Jag ville överraska honom så jag tvättade allihop. Han kommer hem från jobbet. Då hade jag hängt ut dem på klädstrecket för torkning. De blev ju helt förstörda och gick ju inte att använda igen. Han kunde inte bli arg på mig. Jag var bara 7 år, skriver Kerstin. Det var ju gulligt att försöka. Ja. Stort tack säger vi till alla som delar med sig. Ja, Laila. Ja. Vi ska tävla alldeles strax. Ja, får jag tävla? Idag får du tävla. Härligt. Slå 08 klockan 8. Men först lite Michael Jackson på Riksaffären. Annat närvaro till polis eller till Migrationsverket under vissa bestämda tider. Innan ett barn sätts i förvar ska ett alternativ till förvar ha beaktats, till exempel uppsikt. Men i 22 av besluten framgick det inte om det gjorts. Maite Samakona Aire menar att myndigheterna borde tillämpa uppsikt i fler fall än idag. Reporter Siri Lallerstedt. FNs före vice generalsekreterare Jan Eliasson säger till Ekot att det tyder på stora brister om det stämmer att FN mörkat uppgifter om Kongo-Kinshasas inblandning i mordet på den svenska FN-experten Saida Catalán. Efter avslöjandet i SVTs Uppdrag granskning säger Eliasson också att Sverige nu måste gå till botten med hur fallet hanterats. Alltså för mig är det otroligt viktigt att man alltid faktiskt har medan att SVT Uppdrag granskning publicerade igår tillsammans med medier i flera andra länder uppgifter från en läcka ur en hemlig FN-utredning om morden på FN-experterna Saida Catalán och Michael Sharp i Kongo-Kinshasa i mars 2017. Där framgår att FN känt till uppgifter som knyter den kongolesiska underrättelsetjänsten och militären till morden, men att FN ändå förtigit de uppgifterna för offrens familjer och även för omvärlden genom att inte ta med dem i sin rapport till säkerhetsrådet i augusti förra året. Oacceptabelt av FN, menar den före detta ordföranden i generalförsamlingen, Jan Eliasson. Om det är så tydligt som det förefaller vara, så borde ju självklart den här informationen